Dagens visste du att handlar om just SM och vad som krävs för ekipagen att få vara med. Jon ska här få berätta lite mer. Ja, det är ju svensk mästerskap och som det låter så är det ju den bästa i Sverige som ska vara här och tävla. Speciellt för dem som har tvåbenta då. Och det är våra ungdomar, ponny-SM, lärlings-SM, amatör-SM har vi också och monterryttar-SM. Och de tvåbenta kvalar ju in då så att under de 10 första månaderna under året så de som har vunnit mest lopp, 12 bästa, får tävla här idag. Amatör-SM däremot, där är ett ekipage som tävlar och där har de kvalat in under för några veckor tillbaks under hela, i Sverige, hela Sverige helt enkelt för att komma hit och tävla.